Hej allesammans, vi har redan öppnat Nyx båda julkalendrar. Men jag hittade också den här på Beauty Bay. Det här är Nyx 12 Days of Kissmas. Så jävla gullig. Och det är alltså 12 stycken läppprodukter. Och den här tänkte jag att vi skulle öppna tillsammans idag. Jag länkar den nedanför tillsammans med Nyx andra adventskalendrar. Om ni inte har sett videorna så gör det. Eller om ni har sett videorna så och vill handla dem, så kan ni givetvis göra det via min reklamlänk. Om du undrar varför jag 1 har lite lägre energi än vanligt, 2 varför har ni inte smink på sig, 3 jag har otvättat hår, så är det för att jag ramlade i duschen i tisdags och mår därför ganska skit. Jag har gjort illa mitt ben, jag har gjort illa mitt knä, jag har gjort illa min fot, jag har gjort illa min överkropp. Jag har gjort illa mig. Och därför är jag lite lägre än vanligt. Men det finns ingenting som kan stoppa mig från att öppna adventskalendrar. Och jag klarar faktiskt av att sitta här några minuter medan jag river upp några stycken. Så att jag hoppas att ni är taggade på den här videon. Den blir säkert lite kortare än vanligt, eftersom det bara är 12 luckor. Och det finns bara så mycket jag kan säga om Nyx läppprodukter. Men så här ser den ut. Kolla, den är jättegullig. Jag kunde bara inte låta bli att beställa den här när jag ändå beställde Beauty Bays julboxar som jag öppnade här häromdagen. Den videon finns redan på här på YouTube och ni borde definitivt kika in den. Nu öppnar vi den här kalendern. Och jag undrar om jag ska göra så här kanske för sakens skull. Kan jag inte det? Jo då, lite kanske, ser ni. Så öppnar vi den här. Och nu vet du vem jag är. Ching ching, jag heter Margareta. Så här år så öppnar jag massor av adventskalendrar. Resten av året så öppnar jag massa skönhetsvideor. Nej. Jag gör massa skönhetsvideor. Vi pratar smink, vi pratar hudvård, vi pratar allt möjligt. Jag vloggar också, jag resevloggar. Och jag hoppas att ni vill stanna kvar på kanalen. Så if you do not mind, du trycker på prenumerationsknappen så blir jag mycket glad. Vi börjar närma oss många adventskalendrar nu. Vi börjar närma oss slutet på årets adventskalendersäsong. Du kommer fortsätta rassla in lite kalendrar framöver givetvis. Men det börjar och närma sig slutet. Men du vill inte missa de sista. Och glöm inte bort att kika på resten av videorna. De är bra, om jag får säga så själv. Låt oss öppna nu. Lucka nummer 1. Först och främst så har vi ett buttergloss. Och det här är minivarianterna. Det här är buttergloss i deras sorbet. Och det är en varm rosa. Jag skulle kalla den nästan lite peach. Buttergloss ifrån Nyx är så himla bra verkligen. De har alltid varit extremt bra. Och några av världen som är sålda läppglans faktiskt. Med all rätt. Superfin färg också. Sorbet. Jag bara trycker in den här. Vi kör vidare med lucka nummer 2. Med min lilla spatel. Där har vi en smooth whip. Som är deras matte lip cream. Och vi har fått den ifrån en Kitty Belly. Som är lite så här varm orangig också. Och de här smooth whip. De är som en mousseformula. Så de är inte direkt uttorkande som du vet som ett matt läppstift kan vara. För de är mossiga. De är inte heller helt transferproof. Men de sitter väldigt bra och väldigt fint. De fida liksom. Väldigt fint om du äter eller. Ja men du vet, dricker mycket och så. De här är jättefina. Fin färg också. Det här är resestorlekar för övrigt vill jag säga på läppprodukterna. Vilket jag personligen tycker är nice när man får en drös läppprodukter. Så att man faktiskt kanske använder upp dem. Lucka nummer 3. Another buttergloss, och den här gången har vi fått cranberry pie. Som är en kall, ganska mörk, burrig lila. Den här gillar jag verkligen. De här doftar också för övrigt crème brûlée typ. Jättefin, lite mörkare färg, passar perfekt nu till vintern ju. Men bara fortsätter här. Lucka nummer 4, vad har vi där då? Vi har ytterligare en smooth whip i cherry cream. Och det ser ut att vara en fucking perfekt röd, eller? Kolla. Här luktar så gott. Så jävla gott. Vanilj cupcake liksom. Supersöt liten färg. Lucka nummer 5, ett till buttergloss. Och vi har fått Sugar High som är en väldigt neutral beige brun. Jag vet inte vad man ska kalla den, beige eller brun, men det är en väldigt ljusbrun eller en väldigt mörk beige, beroende på vad du vill kalla den. Men den är väldigt väldigt fin. Den här kommer jag älska. Älska i minis här alltså. Alltså när det kommer till smink. Här har vi fått en annan formula. Det här är deras läppstift. Det här är deras matte lipstick i färgen Spicy. Vilken perfekt röd. Oj, och gud vilken gullig förpackning. Kolla, det är ett hjärta på framsidan om jag sätter den här. Ser ni? Det är som ett hjärta på framsidan. Jättegullig röd också. Har vi fått, hittills då, har vi fått 3 stycken olika formulas. Vi har fått relativt same same färger. Rosa, orange, mörkare, röd, beige, rött. Inte så, mer variation än vad jag kunde tänka mig. Jag hoppas att vi får lite mer rosa också. 'Cause I love that shit.
I think it's beautiful. Vi är halvvägs alltså. Men gud, jag har något i det här ögat. Jag tror att det är en ögonfrans som är på vift. Vi öppnar lucka nummer 7. Ett till butterglass i brunt. Och det här är ginger snap. Som är neutral, mörkare brun. Wow! Den här är så sexy tycker jag. Den här med en mörk läpppenna. Du vet, du får den perfekta höstläppen. Och de här är så bekväma. Glossen alltså. 8. En till smooth whip. Och där har vi fått Teddy Fluff. Och den är också brun. Jag vill veta hur den ser ut på insidan. Åh, en väldigt fin neutral brun luktar. Jävla gott jag vill ha. På mig. I mig. Jag vill äta. Det här med att jag vill äta alla läppprodukter i hela världen. Ni måste ju tycka att jag är den mest galna kvinnan på denna jord. Men en liten matte lip, smoothie lip i alla fall. Teddy Fluff. Mycket brunt här nu. Vi får se om vi fortsätter. Och sen har vi fått en genomskinlig. Vi har fått Sugar Glass Butterglass. Så det här är den genomskinliga butterglasset. Och den här kommer 100% att få stanna kvar. Den kommer också 100% att flytta in i min handväska direkt. Ett bra genomskinligt gloss behöver man alltid. Och de här genomskinliga, eller de här glossen tungt ifrån Nyx är sjuka. Och den här genomskinliga är så nice. Älskar också den lilla storleken. Vi har 3 stycken luckor kvar. Smooth whip. Har vi, och vi har fått en smooth whip i färgen Fuzzy Slippers. Fy fanken vilken fin färg. Mm! Älskar. Alltså, den är så fin. Tänk en lite mörkare berry. Du vet, det är så jävla snyggt i hösten. Tänk du vet den till typ den här, du vet, lite sammetsgröna. Shush. Jag vet att några kommer fråga. Den här är för övrigt ifrån Monkey. Den här sammetsklänningen. Jag älskar Monkey, hörni. Det här livet. Lucka nummer 11, ett rött butterglas har vi fått. Vi har fått red velvet. Nu har jag något i hela ögat. Herregud, får gå och tvätta mig efter det här. Ett rött butterglas i alla fall. Och sista luckan i Nyx är då ett läppstift. Och det är samma, nu tänker jag glocket, samma matta formula. Den heter Canes vill jag säga. Can, alltså staden. Åh, oh, jättefin, lite djupare mörk. Lite mörkare. Eller lite djupare smutsig rosa tycker jag. Jättefin färg. Och där hör ni, så har ni lilla mini läppvaltet ifrån Nyx. Den här kostar inte jättemycket. Jag kommer inte ihåg exakt vad jag betalade för den, men den kostar inte jättemycket. Och otroligt bra starter paket på läppfärg tycker jag. Perfekt också att köpa och dela upp, eller dela till exempel med syrran, dina barn, whatever liksom, en kompis. Svinroligt litet kit. Också jävligt bra mix på grejer. Så den här rekommenderar jag verkligen. Jag lämnar länken till den här nedanför tillsammans med de andra grejerna från Nyx som ni är sugna. Men de är verkligen så himla fina. Jag vill jättegärna höra nere i kommentarsfältet vilket ni tyckte var allra finast av de här färgerna. Så lova att lämna en kommentar på det här nedanför. Tack för att ni kikade idag. Så syns vi igen i min nästa video. Hej då!